Hej internet. Mitt kylskåp slåter. Jag är låt och tar min mobil istället och kameran fram för att jag vill bara så veta att jag är i bild. Jag tänkte börja med en kort notis typ. Igår kväll, natt slash så, så delade jag med mig av ett längre inlägg som jag skrivit på min Tumblr typ. Delade med mig det på Facebook typ. Och fått ganska mycket respons av väldigt många. Det värmer jättemycket. Det är bara så här. Det är lite svårt. Det är svårt. Det är bara att det, jag har svårt att ta in att folk typ bryr sig. Och jag vet. Så där, jag vet. Men det är svårt. Här. På tutten. Där. Just där på tutten är det svårt. Inte här, men här. Nu ser vi inte att jag pekar ner här med magen. Men här, så. Så att, det är alltså jätteuppskattat och det värmer verkligen. Och jag har svarat på alla kommentarer. Men det har tagit emot lite och sådär, läsa dem och det är så fort jag ser att det har kommit någonting så det är såhär, ta ett djupt andetag, andas och liksom sådär, okej. Okay. Så. För att det är stressande. Konstigt nog. Så. Men tack så mycket. Jag ville väl mest bara säga det och typ tänkte att jag hade så här, försöker blogga lite mer. Vlogga. Så. Så att ja, det är väl typ det jag tänkte säga. Och att mitt kylskåp låter. Ja, hejdå!